Ja, men personalen och våra medarbetare är vår absolut viktigaste tillgång. Och att de är här och presterar, det är ju totalt nödvändigt för vår affär. Och att det då finns processer som stödjer att de gör ett bra jobb. Det är för mig en förutsättning för att lyckas i affärerna. De flesta företag ser personalen som sitt viktigaste redskap. Men utmaningen ligger i hur man ska ta hand om personalen på rätt sätt. I det här avsnittet går vi igenom vilka möjligheter digitaliseringen innebär för en modern HR-avdelning. För att undgå branschlukking och växtsmärtor är digitalisering av HR helt nödvändig för bedrifter som växer. Slike bedrifter tränger effektiva och goda processer för att ta emot nyansatta och utveckla de existerande. Hanteringen av personal och nyckelkompetens är den enskilt största utmaningen för de flesta företag just nu. Och idag är det nästan omöjligt utan bruk av teknologi. Unga arbetstagare förväntar tillgång till modern teknologi på arbetsplatsen, slik de har blivit vant till i privatlivet sitt. I undersökning efter undersökning så rankar sig det som största utmaningen att hitta kompetenta medarbetare. Ska bedriften öka bemanningen må HR-processer vara digitaliserat för att inte bli ett hinder för växten. Kan man inte tillsätta lediga tjänster och företagen inte kan genomföra rekryteringar så får vi lägre produktivitetsutveckling, lägre tillväxt och det är en negativ välfärdseffekt. Det svenska företaget Atrium Ljungberg identifierade för 6 år sedan sitt HR-arbete som en viktig punkt där de behövde bli bättre. Det ledde till en tydligt utarbetad HR-strategi där den egna kompetensutvecklingen dokumenterades och digitaliserades. Sedan arbetet påbörjades har tillväxten pekat stadigt uppåt parallellt med att medarbetarna blir allt nöjdare för varje år. Vi har ökat både omsättning, uthyrning, antalet fastigheter, medarbetare, aktieutdelning och så vidare under de här åren. Och vår medarbetarnöjdhet har gått upp ungefär i samma takt. Catalyst One Solutions är ett av Nordens ledande företag för utveckling och leverans av HR-system. Företagets vd Avtar Yasser ser en tydlig koppling mellan personal och tillväxt. Personal med rätt kompetens och hållningar är helt avgörande för att få till lönsam och bärkraftig växt. Växtbedrifter må ändra sig raskt och kontinuerligt för att undgå flaskehalsar. Det är viktigt att de kan ansätta nya personer med ett högt tempo utan att det går ut över kvaliteten. För att säkra att de nya ansatta blir produktiva fortast möjligt är god onboarding och upplärning en viktig förutsättning. HR är ingen enskild företeelse för mig utan det är ett affärsverktyg. Och det är väldigt viktigt att se HR-processerna som affärsprocesser. Så att det inte blir något isolerat eget. Det kan de hålla på med borta på HR. Utan det är faktiskt en förutsättning för att affärerna ska lyckas. En högpresterande medarbetare kan vara 400% mer effektiv än genomsnittet, visar en rapport i Harvard Business Review. Men för att skapa högpresterande medarbetare behöver ett företag ha rätt struktur och förutsättningar. Alla ansatta önskar göra sitt bästa och skapa högst möjlig värde för bedriften. Klara och kortsiktiga mål definierat i samarbete med medarbetaren är ett gott utgångspunkt för att utveckla högt presterande medarbetare. I tillägg är hyppig och konkret tillbakemelding från närmaste ledare avgörande för att hålla rätt kurs och behålla motivation. 2015 så kände vi att vi var mogna att digitalisera processen. Hade vi gjort det tidigare så hade det varit för tidigt. Men nu kände vi att vi hade arbetat in hela vår egen performance management-process. Och nu tog vi det här och översatte det in i en digital värld. Så det är egentligen inga förändringar förutom att det är så mycket mer överskådligt. Det är lätt att följa upp både chef och medarbetare alltid det senaste dokumentet. Vi kan följa upp kompetenser på ett annat sätt. Vi får en överblick över hela företaget. Vad som behövs, om vi behöver fylla på någonstans och så vidare. Det ersätter ju dock inte ett gott ledarskap. Att man måste fortfarande kommunicera och ha en tydlighet som ledare. Men det underlättar betydligt.